Jag ska lösa den här ekvationen. 6 upphöjt till x plus 3 är lika med 36. Talet 36 är detsamma som 6 gånger 6. och Det kan man skriva som 6 upphöjt till 2. Så istället för den här högersidan så skriver jag 6 upphöjt till 2. och Då har jag 6 upphöjt till x plus 3 är lika med 6 upphöjt till 2. och Om den här likheten ska gälla så måste exponenterna vara lika stora eftersom basen är lika stora. Så x plus 3 måste vara lika med 2. Och Sen får jag subtrahera 3 på båda sidor och då får jag x är lika med 2 minus 3 och 2 minus 3 är lika med minus 1 så x är lika med minus 1.